Ja, då ska V-Cityn säljas. Det är en 990-modell som har gått runt 340 000 km. Den är i väldigt god teknisk stand. Nyligen nettopp byttet dynamo och aircondition på. Är också skiftet. Och den är rustbehandlad för ett par år sedan. Så den ska vara i god stand också understäda. Bilen framstår som väldigt pent och gott hållt. Den har några små skavankar med pyttelite grann märke här och där, men inte något som är ille för en bil inne i priskassen. Den har också hängafäste. Lite grann oplatterust i vindueskanten här. Her er både skinninteriør, veldig flott stand. Her er også midtarmlene med koppolere. Det ser ubrukt ut etter 23 år på veien. Fremsetene er så fine, komfortable skinnsete med midtarmlene og en to koppolere som faktisk ikke er ødelagt engang. Det er helt perfekt tilstand. Genialt. Sånn lages ikke det lenger. Fantastisk løsning. Her er en utrolig flott bil som selges til en utrolig billig penge. Det er mange, mange år igjen med bil her nå. Kan få høre litt med motoren til slutt.